Hej allesammans och välkomna till den tredje och sista kalendern ifrån L'Occitane. Och L'Occitane är ju ett franskt märke som man absolut inte uttalar på det sättet. Men jag gör det och jag bara, I'm going with it, så att säga. Och de har tre kalendrar i år, jag har redan öppnat två stycken, det här är alltså den tredje. Och det här är den billigaste utav de tre. Och den här kostar ungefär 1000 kronor. Ge och ta lite. Jag länkar givetvis alla tre här nedanför om de finns reklamlänkar. Annars så finns de oavsett på L'Occitanes egna svenska hemsida om ni är sugna på att handla dem. Om ni inte prenumererar, glöm inte bort att jättegärna göra det. Jag heter Margareta, jag har öppnat typ 100 adventskalendrar i år. Och vi har en bit kvar att gå, men framförallt så gör jag smink- och skönhetsvideor året runt. Och om jag får säga så själv så är jag en väldigt rolig person. Så ni vill definitivt prenumerera. Men nu hoppar vi in i den här. Jag har redan pratat väldigt, väldigt mycket om, jag ska ha en liten pincett här, om L'Occitane i de här två tidigare videorna. Vill ni höra exakt vad jag tycker om allting och så, så kika på alla tre videorna. Jag pratar lite olika om olika saker i dem. Den här är sjukt gullig tycker jag. Jag har alltså fällt upp det här locket liksom så här, så att den, som den ska se ut om man säger. Man klickar i de här. Väldigt, väldigt gullig. Och jag har också fått de här från L'Occitane, vilket jag är väldigt tacksam för. Thank you so much. Nu öppnar vi lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så är det bästsäljaren Amande Shower Oil. Det är alltså deras mandel duscholja. Väldigt härlig, doftar ljuvligt. Mandel är väldigt sött men ändå nötigt. Väldigt unisex, lämnar huden mjukgjord och härlig och god och glad. Jättetrevlig produkt. Älskar mandelserien. Låt oss se var lucka nummer två DOS är. Nu ska vi se här. Ifrån deras Immortelle-serie. Gud, alltså, jag måste gå en franska kurs för att kunna uttala saker i de här videorna. Men det här är deras Precious Cream då, som är ifrån deras Immortelle-serie. Och Immortelle är ju deras bästsäljande hudvårdsserie. Och jag har inte testat dem någon långvarigt. Jag har testat några av produkterna och så. Men jag har inte testat liksom som ett exklusivt test någon gång. Men väldigt populära. I know that for show. Lucka nummer tre. Fyra har vi här uppe sen. Kommer ni ihåg det? Påminn mig det när det är dags för nästa. 6, 5, 3. Här är tre. Nu blåser de med blåsen ut igen. Sorry about that. I nästa har vi fått deras Vervine gel cream. Och det är en väldigt, väldigt lätt handkräm. Vervine, jag har ingen aning om vad man uttalar så. Vi bara get past it. Luktar jättehärligt fräscht citrus. Och det här är en väldigt, väldigt gelig handkräm. Jag tror att man kan se det. Ja, luktar ljuvlig i alla fall. Den är otroligt lätt så den sjunker in på 0,1 sekund typ. Det är lilla bebisstorleken. Jag tror ju att det är ganska mycket små storlekar i den här. För det här är ju den billigaste av de allihopa. Fyra hade vi här uppe. Vad har vi här då? Ifrån Amandelserien, alltså Mandelserien, så har vi också fått deras schampo. Jag har inte, tror jag, testat schampot och balsam. Jag tror inte jag testat något. Åh, vad gott det luktar. Åh, så gott det luktar. Jag tror inte jag testat något schampo och balsam ifrån L'Occitane, om jag ska vara ärlig. Gud, mycket kalender nu. Jag tar en liten snutt. Shampoo. Jag har inte testat. I don't know. Jag sa ju att jag såg femman innan. De var väl här borta. Jajamän. Där har vi också balsamet. Eller ja. Älskar när kalendrar gör så. Det känns som att det har blivit en så himla mycket bättre uppsving sista åren. Förr brukar man alltid få typ schampon och så. Så har man inte fått matchande balsam. Och då pallar inte jag testa i alla fall. Och det här är då balsamet som matchar den här. Jag kanske ska spara någon av de här tills. Gud vad gott det luktar tills jag ska iväg nästa gång. Det är alltid bra att ha några sådana här mini shampoo och balsam hemma tycker jag. Sexan har vi på hörnet. Det är en wooden comb. Alltså en träkam. Alltså ska vi få utfyllnadsprodukter så är det ju gött att vi får utfyllnadsprodukter som vi kommer använda. Men jag vet inte om en träkam är bättre än en nagelfil. Jag blir mer glad av det över typ en pincett också. För det har jag också så många. Men jag vet inte om jag ska vara helt ärlig. Sjuan har vi här uppe. Och det är
Duschkrämen ifrån Vetiver, eller Vervain menar jag, förlåt. Vetiver är ju en annan grej. Det här är i alla fall duschgelen i Vervain, i det här. Och det är deras citrusdoft som sagt. Helt ljuvlig. Alltså den är så fräsch och den är så härlig. Shower gelen är också härlig. Väldigt små storlekar i den här. Men det här är också deras minsta kalender. Det var lite mer större storlekar i de andra. Vilket också är förståeligt. De kostade lite mer än den här. Typ 500 spänn eller ungefär så. Åttan var i öppningen. Den är här. Väldigt trevlig kvalitet kan jag säga på själva kalendern. Det har alla tre varit i år. Väldigt lätt att öppna de här. Det är verkligen skillnad på kalender och kalender. Om de är lätta att använda. Och inuti den här som ni kanske ser så är det papp också. Så jag kan återvinna hela den här i kartong. Eller i pappåtervinningen liksom. Sen har vi också fått i samma serie Vervain, whatever. Deras body lotion. Väldigt, väldigt härlig. Alltså, de är duktiga. Alltså, mina favoritprodukter ifrån L'Occitane är ju deras kroppsprodukter. De gör dem sjukt bra. Men de har också ganska mycket eteriska oljor i sig. Och det är inte nödvändigtvis någonting dåligt. Men var försiktig med det om ni har en tendens att vara mycket känslig för doft och så. Nio år är det. Där har vi deras lilla läppbalsam. Den brukar vi få i fullstorlek om inte jag missminner mig. Den är jättebra. Supertrevligt läppbalsam. Det här är dock ändå... Ja, det är Ultra Rich läppbalm då, för er som undrar. Men jag ska kolla hur stor den var. Måste inte det stå på? 4 ml. Det är ändå ett ganska stort läppbalsam. Alltså den kommer räcka väldigt länge. Lucka nummer 10. Där har vi deras footcream i en mini. Och det här är en väldigt rik och fet fotkräm. Sjunker in förvånansvärt fort för att ge så mycket fukt och fett som den här gör. Väldigt härlig. Alltså jag tror att många av er... kommer tycka om den här. Det är en bra fotkräm alltså. Riktigt stabil fotkräm. Nu märks det att jag har pratat redan om de här produkterna idag. Jag orkar inte upprepa mig 17 gånger liksom. Lucka nummer 11. Där har vi en sån här mini utav deras multibalm. Och det här är en sån här liten vaseline-liknande produkt. Som du kan använda i håret, på kroppen, på nagelband, på läpparna, på torrfläckar. Ja men du vet, på allt. Ett sån riktigt multibalm. Och den här storleken är väldigt behändig. För man behöver ju se jävla lite när man använder en sån här. Så jag gillar den här storleken framför fullstorleken ska jag säga. Stackars höst, eller stackars löven ute vad de blåser bort dem. Jag är ledsen, jag kan inte filma om den ska få några kalendervideor hörni. Och jag har stängt om ni undrar för övrigt. Lucka nummer 12, de är precis nedanför. I lucka nummer 12 så är det deras... hårdtvål då i Vervainen. Och den här doften är ju otroligt ljuvlig. Och alla L'Occitane hårdtvålar är fantastiska att tvätta händerna givetvis. Men era sminkpenslar och svampar med. För de är rika utan att vara för oljiga. I love these. They are really nice. I will keep for sure. 14 har vi där, men vi ska hitta 13 först. Den är här uppe. Där har vi en liten handkräm till. Och det är den lilla Cherry Blossom handkrämen. Ljuvlig doft. Var inte rädd för att körsbärsblomman kommer känna stark. Det är en väldigt, väldigt mild doft. Väldigt vattnig, lite så här gurka, lite citrus kanske. Och så givetvis körsbärsblomman på toppen. Men en väldigt, väldigt fräsch doft. So don't be scared of it. Because it's nice. Sedan har vi en shampoo. Yes, shampoo. Jag har redan fått shampoo balsam. Jag vet inte om jag tycker att det är jättekul att få fler shampoo balsam. Men det är nog återigen kanske personlig preferens. Men det här är den röda som är mer repairing, förstod jag det som, utifrån andra öppningar. Och jag kikade. Så shampoo, då hoppas vi på balsam. It's a must to get both. 15. Jajamän! L'Occitane gör den inte besviken i år. Alltså jag tycker deras kalender är riktigt härliga och jag blir jätteglad. Det här är då balsamet som ska matcha det shampoo som vi precis fick. Jag älskar när de gör så. Det gör mig superglad. 16 har vi här. I 16 så har vi deras rose handkräm, eller? Den här har jag typ aldrig testat tror jag. Det här är deras rose handcream. Den här storleken på handkrämen är ju ljuvlig i handväskan. Vilken härlig ros. Jag tror faktiskt inte att jag har testat någonting från ros-serien. Spännande. Väldigt fräsch och härlig rosdoft. Plupp.
19, 18, 17, här är 17. Ja, vi är 17 då. Gel Shower i Verveinen. Det här verkar, alltså de har verkligen valt sina dofter i de olika kalendrarna. Så det var inte alls så här många Vervain produkter i de andra. Den ena var det väldigt mycket mandel i och den andra var det väldigt mycket cherry blossom i. Åh, jävlar vad den här luktar gott alltså. Oh! Boom! 18. Och ifrån samma doft så har vi fått deras body milk. Så här har du ju så mycket i den här doften. Så du måste ju gilla. Här har vi också showergelen och handkrämen. Det är sex produkter hittills i Vervain doften så det är definitivt ett måste att du gillar den. Och jag förstår varför de väljer så många av den, för att det är en väldigt väldigt tacksam doft. Alltså det är de flesta kommer att gilla den doften. Det är jag faktiskt helt säker på, för den är så pass balanserad och lätt liksom. 19. Och där har vi den andra som jag har pratat om tidigare också. Det här är deras bästa hårdtvål tycker jag. Det här är då, den här luktar så jävla gott. Alltså jag kan inte förklara med ord vad gott den här luktar. Alltså den luktar bara så jävla gött. Det är deras Shea Butter handtvål i alla fall. Den här är ljuvlig till dina svampar alltså. De tvättar bort allt smuts på dina svampar på en sekund typ. Ljuvlig. Absolut fantastiskt. Bara en sniff till. Oh, I love that. I wanna smell like that. 20. 20 så har vi deras Immortelle serum, jag pratat om det i de andra, den här får vi alltid i L'Occitane så den ska lända här. En av deras absolut bästsäljare, fantastiskt populärt. Jag har testat liksom lite grann, men jag har ingen stor recension på den för jag har inte testat L'Occitanes ansiktsutvård så exklusivt liksom. Sjukt fin dock. Okej, 20, då ska vi ha 21, har vi här nere, vi börjar närma oss slutet. Deras Light Comforting Cream, alltså deras dagkräm som är lite lättare än deras rikare krämer. Fått i de andra också. Väldigt lätt och härlig skulle jag gissa. 22. Åh, min favorittandkräm. Jag hade hoppats att vi skulle få den i fullstorlek i slutet. Men jag kan inte begära det kanske. Och jag har ju öppnat flera kalendrar nu så jag får väl vara nöjd. Men den här är, handkrämen är... det är en av världens bästa handkrämer. Den är rik och härlig och återfuktar skitgott även på resten av kroppen och fötter och så. Utan att vara fet liksom. Den är fet. Det är 20% cheasmör i. Så ni hör ju att den är fet, men den är inte jobbigt fet. Den är ljuvlig faktiskt. Absolut en av världens bästa handkrämer. 23 har vi uppe bredvid 24. Och där har vi en till soap. Och det är deras body soap i mandel. Och det är ljuvligt. Den här ska jag också spara och tvätta mina penslar med. Så jag kan öppna den lite. Åh, det luktar så jävla så gott. Nej, men de här är så jävla rika och härliga och feta. Och man blir inte torr. Funkar så bra på kroppen och bara... Absolut ljuvlig. Och så ska vi då se vad som är i sista 24 luckan som är ganska stor. Nu ska vi se här, något 75 ml från Amand. Ah, det är från Mandelserien har vi fått deras Delicious Hand. Alltså den är stor. Och det här är den stora. Kolla här vad stor den är. It's a keep for me. Det här är då deras handkräm som är... fokuserar på både naglar och händer just för att den har mandelolja i sig som är sjukt bra för nagelhälsan. Och gud vad roligt, den där ska jag absolut spara. Och det var innehållet i den sista och billigaste varianten adventskalendern ifrån L'Occitane 2022. Om jag får säga det själv så tycker jag att den här är ganska bra. Storleken är ganska små, men jag tycker definitivt att de gör en bättre kalender än de har gjort tidigare. De är fantastiskt fina i år. Och om man har varit sugen på L'Occitane i år, alltså om man har varit sugen på L'Occitane och tyckt att de är lite snåla, då tycker jag att en av de två dyrare. Jag skulle säga att den som är återanvändningsbar, den här är alltså sjukt bra. Jättefin återanvändningsbar kalender. Nu håller jag på att riva ner mitt berg här bredvid. Inte superbra i livesändning gräs. Men skitbra.
Kul, tack så jättemycket Loxitan för att ni skickade dem här till mig. Tack för att ni tittade, glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Så hoppas jag att vi syns igen snart.